Då har det blivit fredag den 24 november. Och här i Storkyrkan så fortsätter vi ju med Romarbrevet och Paulus tankar. Nu har vi kommit fram till det 12:e kapitlet. Och i det 12:e kapitlet så har vi två olika avsnitt som var och en är väldigt, väldigt berömda. Och på många sätt ligger till grund för kyrkans sätt att arbeta. Förkunnelsen, inte minst idag, är detta ord som ju upprepas väldigt, väldigt ofta i olika kyrkliga sammanhang. Den första delen handlar om detta med en kropp men många olika lemmar. Och den andra delen i slutet av kapitlet handlar ju om medmänsklighet, kan vi säga. Men vi börjar med det här första med en kropp men många lemmar. Så skriver Paulus så här. Ty liksom vi har en enda kropp, men många lemmar, alla med olika uppgifter, så utgör vi, fast många, en enda kropp i Kristus. Som var för sig är vi lemmar som är till för varandra, för vi har ju olika gåvor, allt efter den nåd vi har fått. Profetisk gåva i förhållande till vår tro, tjänandets gåva, hos den som tjänar, undervisningens gåva hos den som undervisar, tröstens gåva hos den som tröstar och förmanar, gåvan att frikostigt dela med sig, att vara nitisk som ledare och att med glatt hjärta visa barmhärtighet. Och här hör vi ju ett eko ifrån själva nattvarden, ett bröd. Men en mänsklighet. Alla ingår i detta ett som Paulus uttrycker det så fint här. Och det här är ju en text som, om man använder den bara helt utan värdering och säger att alla delar är lika viktiga, ja, men då bekräftar den ju att varje människa är unik, varje egenskap som en människa har är till nytta till den större helheten. Och att alla också behövs. Och det är ju en text som motverkar all sorts likriktning och så. Sen det som är lite problematiskt med den, det är ju, åtminstone när den skrivs, att under romartiden så hade man den här metaforen av samhället med en kropp med olika delar. Kejsaren i toppen och soldaterna var fötterna. Så där var det inte, de var inte lika mycket värda, utan där var tanken att man skulle fundera över vilken del tillhör jag och så bli kvar i den delen. Så där fanns en statisk människosyn som inte kanske vi tänker på idag, utan vi tänker att den här texten idag när vi läser den, är ju en grund för individen. Individens sätt att vara viktig för andra. Och inte i första hand liksom det stabila, statiska samhället som den har delvis använts till under vissa perioder. Sen kan man ju fundera över de exempel som Paulus ger. Just undervisande, tröstande och den profetiska gåvan. Just det där med den profetiska gåvan är det många som har grubblat över. Och än idag är det någonting som man lite då återkommer till, att predikan måste vara profetisk, att diakonin måste vara profetisk. Alltså nytänkande, framåtsträvande och gudscentrerad. Sen så fortsätter Paulus samma text utan någon större övergång med att prata om relationen mellan människor. Och det gör att vi behöver ju läsa de här två texterna tillsammans. För det är ju inte bara så att vi kan sitta och vara individer som är lite egna och har udda egenskaper. Utan hela tiden handlar det ju för Paulus om att vi hänger ihop och vi beror av varandra. Och därför fortsätter han, er kärlek ska vara uppriktig, avsky det onda, håll fast vid det goda, visa varandra tillgivenhet och broderlig kärlek.
överträffar varandra i ömsesidig aktning. Och så fortsätter texten med många olika exempel, både med att man ska glädjas med de som gläder sig och gråta med de som gråter. Så den här delen av texten är ju mycket mer nyskapande. Om man tänker sig att Paulus skriver inte bara till Rom utan till romarriket, så var det ju ett hierarkiskt samhälle med underkastelse, lydnad och förtryck som dominerade. Och här plötsligen så ska vi liksom gråta med den som gråter. Och vi ska vara som en enda stor familj. Det finns en universalism här ju hos Paulus som var helt ny och väldigt säkert både lockande och chockerande. Men här förstår man ju, när man läser detta 12:e kapitel, så förstår man att Paulus förkunnelse kunde väcka både de fattiga, de förslavade och överklassen. Det var olika saker som lockade dem in i denna nya spännande kristna lära. För här var onekligen saker som sades som ingen hade sagt tidigare. Så detta kapitel, detta 12:e, kan man säga börjar med att måla upp en bild som folk lite grann känner igen, men Paulus fyller den med ett delvis nytt innehåll och så fördjupar han och talar om att det är medmänsklig empati som är basen för mellanmänskliga relationer. Och det var verkligen inte det som gällde under den tid då han verkade och till de människorna han skrev. Och texten är ju lika giltig idag. Är det verkligen så i vårt samhälle att vi gråter med de som gråter? Vi har blivit lite bättre, det har vi. Men du och jag, är det verkligen du och jag som gråter med den som gråter? Eller överlämnar vi det åt kommunen och socialtjänsten? Eller har vi som enskilda individer förmåga till inlevelse och medkänsla med den som lever nära oss och den som lever långt borta? Det är en viktig fråga som Paulus ställer här.